Hej, välkommen till en ny video. Alla har säkert sett en skräckfilm. Nu är dessa tillräckligt skrämmande för många människor. Men visste du att vissa skräckfilmer till och med är baserade på verkliga händelser? Om något har hänt i verkligheten ökar detta naturligtvis också skräcken avsevärt. I dagens video ska vi visa dig 20 skräckfilmer som bygger på sanna händelser. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 20. Visste du att Chucky-dockan från filmen Child's Play verkligen existerar? Mört Robert the Doll, som enligt uppgift gavs till sin första ägare, Robert Eugene Otto, av en voodoo-kvinna. Robert blev besatt av dockan och skrämmande incidenter inträffade i hans hem. Idag finns dockan på ett museum, men att ens vara i närheten av den är destruktivt. Besökare säger att de känner sig påverkade av olycka och tragedi bara genom att inte respektera dockan. Nummer 19. Filmen Primeval från 2007 kretsar kring en grupp journalister som reser till Burundi för att filma och fånga en människoätande nilkrokodil. Denna händelse är en sann historia, eftersom krokodilen som filmen är baserad på heter Gustav och sägs ha varit 6,1 meter lång och vägde 900 kilo. Tänk dig att möta den. Ganska läskigt om du frågar mig. Nummer 18. Alla känner till den populära skräckfilmen A Nightmare on Elm Street från 1984 med Freddy Krueger i huvudrollen. Freddy Krueger sägs vara baserad på en artikel från LA Times. Ett flyktingbarn från Kambodja vågade inte sova av rädsla för att bli attackerad och aldrig vakna upp från sin mardröm. Och det var precis vad som hände i verkligheten. Ett fenomen som han delade med dussintals sydostasiatiska och nomadflyktingar på 1980-talet. Nummer 17. Skräckfilmen och romanen Girl Next Door från 2007 baserades på tonåringen Sylvia Likens verkliga död 1965. Till skillnad från i filmen var mördaren inte hennes moster utan hennes vän Gertrude Banisewski. Denna kvinna var grannen och riktade in sig på hennes barn. Enligt flera personer skulle filmen ha varit mild jämfört med vad Sylvia gick igenom. Nummer 16. Under 13 månader led den verkliga staden Point Pleasant i USA av skräckinjagande jakttagelser och händelser som slutar i en tragedi och en brokollaps. The filmen Mothman Prophecies handlar om en person vid namn Richard Gere som såg en nästan 3 meter lång bevingad varelse som dök upp nära bron. Stadsborna sa att varelsen varnade dem för en tragedi och när den inträffade försvann varelsen utan att ses eller höras av igen. Nummer 15. Open Water är en skräckfilm från 2003 där du får en skräck från evigt vidsträckta blåa havet när ingen finns i närheten för att hjälpa till. Det enda som finns är blodtörstiga hajar som väntar på att ta en tugga av dig. Detta är för oss till försvinnandet av det amerikanska paret Tom och Eileen Lonergan som senast såg när det dök i det hajfyllda vattnet i Australiens Great Barrier Reef. Veckor senare hittades deras tillhörigheter på en öde strand. Mycket läskigt om du frågar mig. Nummer 14. The Conjuring är en skräckfilm med Ed och Lorraine i huvudrollerna och om du har sett filmen hoppas du att den här historien aldrig har hänt i verkligheten. Men så är det. Den sanna historien handlar om familjen Perron som har haft att göra med båda oskyldiga och allvarliga spöken i deras bondgård. När de forskade i sitt hems historia fick de upptäcka att den tidigare familjen hade försvunnit under mystiska omständigheter. De rapporterade om skrämmande händelser, bland annat lukten av ruttnande kött till besatthet. Nummer 13. Skräckfilmen The Hills Have Eyes från 2006 sägs vara baserad på verkliga kannibalistiska händelser. Historien handlar om familjen Sonny Bean. Den var ursprungligen att vägen till deras stad var hemsökt på grund av det antal människor som fanns på vägen. Försvann. Klanen som beskrivs i filmen plockade upp resenärer i området som de utsåg till sin jaktmark och kannibaliserade dem sedan i en grotta. Det sägs att mer än 1000 personer föll offer för deras grymma och onda metoder. Nummer 12. Många människor blev förmodligen livrädda att ha sett filmen It från 2017. Clownen i filmen som kallas Pennywise sägs vara baserad på seriemördaren John Wayne Gacy. Mellan 1972 och 1978 omfattade hans offer minst 33 män och pojkar. Hela sitt liv gömde han sig under täckmantel av ett löneföretag samtidigt som han uppträdde som en clown på barnkalas. Hans clownsfigurer, Patches och Pogo, hjälpte honom att gömma sina brott.
Nummer 11. The Shining är en skräckfilm från 1980 som inspirerades av Stephen Kings skräckbok och hans erfarenhet av Stanley Hotel. När han och hans fru bodde i rum 217 såg den städare spöka när hon knuffade runt deras bagage för att få dem att småpojkar som sprang omkring i korridorerna. Andra personer bekräftade också att det fanns ljus som tändes och släcktes på hotellet. Saker som rörde sig, skratt från barn med andlig aktivitet på hotellets fjärde våning. Nummer 10. Bram Stokers Dracula-film från 1992 var inspirerad av härskarens liv, Vladimir Paler, som levde i Transylvanien i nuvarande Rumänien. Denna medeltida härskare var känd för att ha beordrat att hundratals, om inte tusentals, saxare skulle spetsas, bojare och turkar. En händelse rapporterar att han en gång åt en glad middag i en skol fullt av sina spetsade fiender. Nummer 9. Filmen Annabelle är baserad på den verkliga Annabelle-dockan. Även om den saknar filmversionens porslinshud och vilda ögon, så är det på något sätt hennes utseende ser ännu mer olycksbådande ut. Hon är för nuvarande utställd i en okult museum. Historien handlar om en 7-årig flicka vid namn Annabelle Higgins som hittades i det familjehem där dockan terroriserade platsen 1970. Experter hävdar att hon var en demonisk besatt. Dockan sägs också att hon har varit ansvarig för många attacker, två av dem nästan dödliga, och lämnar anteckningskort där det stod på engelska: "Hjälp mig." Nummer 8. Filmen Silence of the Lambs från 1991 med Hannibal Lecter i huvudrollen var helt baserad på en sociopats beteende och hans preferens för att äta sina offer. Den riktiga Hannibal Lecter, Alfredo Bayi Trevino, började med att döda sina älskare och sedan fortsatte med liftare, även när han var som mest våldsam. Beskrevs Alfredo som obestridligt charmig. Nummer 7. Exorcisten är en skrämmande film och bygger på en Roland Doe, vars äventyr i andevärlden började med ett Ouija-bräde. Han började rapportera att han hörde skrapningar på golven och väggarna i hans rum och blev så småningom galen i huvudet. Under dagen var han lugn, men på natten skrek han och föll i ett transliknande tillstånd. Prästerna trodde att han var besatt av 10 demoner. Nummer 6. Amity Horrorville är en film där en man vid namn Ronald Defoe gjorde det största antalet offer på Long Island på fruktansvärda sätt. I sin bekännelse har han beskrivit allting i grymma detaljer. Ett år senare gifte sig paret George och Kathy Lutz och köpte huset. Det flyttade dock ut bara efter en månad efter att de hävdade att det var hemsökt. Nummer 5. Scream är en amerikansk skräckfilm där en vagabond som kallas Gainesville Ripper gör en skog osäker. Gainesville Ripper är baserad på Danny Rowling, som tillbringade regelbunden tid i fängelse år 1990 och som reser genom landet på jakt efter sitt nästa offer. Vi ska dock bespara er de blodiga berättelserna. Han skyllde senare sitt handlande på en alternativ personlighet kallad Gemini, men experter hävdar att han förstod allt han gjorde. Väldigt läskigt. Nummer 4. American Haunting är en skräckfilm från 2005 om en av de mest dokumenterade spökhistorierna. Historien om nybyggarfamiljen utspelar sig längs Red River på 1800-talet mellan 1817 och 1821. Hemsöks det av ett spöke som identifierar sig som häxan till Kate Batts, en granne till John Bell. Spöket, som kallade Bell häxan, tyckte mest om att plugga John och hans dotter. USAs sjunde president Andrew Jackson sa en gång att han hellre skulle slåss mot den brittiska armén än att slåss med det så kallade Bellwitch. Nummer 3. Skräckfilmen The Strangers från 2008 var baserad på inte utan en utan tre verkliga händelser: The Mansions Families mord, Keddy Cabin-mord 1981 och slutligen av regissören Brian Bertinos egen upplevelse som barn när någon knackade på en dörr när han var ensam hemma och frågade efter någon som inte var där. Detta möte visade sig senare vara en rånstrategi som gjorde honom mentalt märkt för livet. Nummer 2. Filmen Zodiac Killer från 2007 baserad på seriemördaren med samma namn som plågade norra Kalifornien mellan 1968 och 1969. Kaliforniens myndigheter fick brev, koder och till och med telefonsamtal från mannen, men det lyckades aldrig fånga honom. Hans brev var alltid signerade och började oftast med "Här talar Zodiac." När man löste hans kod avslöjde saker som "Detta är så roligt" och hur mycket han tyckte om att skada människor. Det här är definitivt väldigt läskigt.
nummer 1. Denna sanna historia inspirerade inte bara filmen Psycho utan även Texas Chainsaw Massacre och till och med delar av Silence of the Lambs. Möt Ed Gein, en seriemördare som förknippas med endast 2 mord. Ändå hittade myndigheten en alarmerande samling människokranier tillsammans med möbler och kläder gjorda av kroppsdelar och hud som han påstods ha tillverkat. Den riktiga Gein sa dock han hade hittat dem när han grävde upp kvinnogravar. Mycket, mycket läskigt. Vilket är din favoritskräckfilm? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en stor tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.